God morgon. Jag ska äta frukost nu. Jag tänkte faktiskt, nu är jag ganska förkyld fortfarande som ni hör. Men jag tänkte prova en marmelad som jag inte har provat innan. Och det är den apelsin och kiwi. Jag vill ha någon bara med apelsin. Eller så här, jag citron menar jag. Citron. Apelsin äter jag sen tidigare. Men bara citron, men fanns inte. Så jag fick ta den. Så jag ser ut på mackan. Och nu ska jag, detta är första gången jag äter. Allvarligt, det smakar inte mycket. Inte jättemycket i alla fall. Och sen ska jag prova kalkon i sådana bitar som typ skinkbitar fast i kalkon. Hoppas jag. Det är ju för sig. Och sen ska jag faktiskt sitta på YouTube. Nu. Och det är söndag idag. Vi får se hur mycket jag vloggar idag. För jag är jättetrött idag. Och har ont i halsen. Jag har hostat. Inte hela natten kan jag inte påstå att jag gjort. Faktiskt inte. Men jag var uppe 2. Någonting. Kvart över 1 till 1:30 någonting. Och fick dricka. Men så kunde jag inte dricka. Fick jag ta mig en halstablett. Det skulle lindra. Och så blev det 10 gånger bättre. Jag fick till mina naglar. Titta. Tagit bort mina naglar. Jag ska måla den. Ringfingret och ringfingret. För den andra 2 olika färger. Har jag bestämt mig faktiskt. Åh gud vad äcklig jag. Men vi ses under dagen. Uppdatering. Den här. Åh gud. Se så jag inte tappar någon. Den. Kalkonen där. Och det är märket. Alltså, nej, jag är ju så jäkla förkyld så att jag känner ju ingen speciell smak. Jag åt 2 mackor av den här och den är jättegod och den är laktosfri också. Så den är skivad, den står faktiskt där laktosfri. Och så ja, tur med så att jag reagerar på den här och det är den barocka. Jag älskar den annars, men den var inte jättegod idag. Det var den inte. Men jag fick i mig nästan 4 mackor idag. Jag hade tagit upp allting men det var väldigt små mackor. Det var precis början på brödet. Så nu är det liksom mer te. Borsta tänderna. In och lägga sig i soffan och titta på plattan. För jag har hittat någonting som jag tycker om och vill se. Så. Det var uppdateringen just nu. Så får vi se vad som händer. Jag hoppas att huvudvärken släpper snart. Nu börjar jag börjar hosta så att jag får upp det jag har ätit. Förlåt. Jag. Nej. Det har slem i halsen överlag. Det är jättejobbigt. Men som sagt. Med te. Och soffan. Ja. Det var klockan på minuter var 11. Och. De senaste 2 dagarna har jag ätit lunch nu. Men jag tänker faktiskt ta mellanmål nu istället för att äta lunch senare. Jag är så jäkla sugen på min manna frutti. Och en banan. Och gifflar. Och det naturligtvis. Den. Och jag måste ha medicin till den för den är inte laktosfri. Ska jag sätta på vatten till vattnet där. Jag vet inte alls vad det kommer att bli till lunch idag. Jag har ingen aning. Kan faktiskt ta ut. Jag köpte sådana små Pepsi Max. De är så himla gulliga. Det är sådana 33 år. Kan se ut en sån.
faktiskt. Och sen banan har jag här. På mikrovågsugnen. Och en medicin. Så. Då var den här mellanmålen räddad. Och hej, nu har jag tagit mig en liten vila i sängen faktiskt. Det var jätteskönt. Jag somnar aldrig riktigt så för att jag har ju problem med näsan, jag hostar och alltså man vilar ju inte riktigt så. Men det var skönare i sängen än här inne i stora rummet. Nu har jag laddat upp med kallt kaffe med mjölk som jag egentligen inte borde dricka. Här är te, varmt te. Och nu är det sen lunch, klockan är 20:03. Om det är 3 mackor, en med den här marmeladen med citron och ja, den andra. För det nu, jag ser det framför mig, skitsamma. Och den mjukosten som jag hade också i morse med gräslök. Så jag ska få i mig de 3 mackorna förhoppningsvis så blir det lite senare middag sen. Men det gör mig ingenting, det var bra. Jag har faktiskt fått i mig lite snacks också. Det tycker jag faktiskt är bra för att jag behöver salt. Socker behöver jag i och för sig inte. Men liksom, jag äter så pass dåligt nu. Så att kroppen mår piss off överhuvudtaget. Men i alla fall, vi ses till middagen. Jaha. Nu har jag fått på mig en sån, innan hade jag bara linne på mig, men jag blev så himla kall om armarna. Men i alla fall, nu är klockan snart 12. Jag tänkte jag käkar lunch, men innan jag filmade så trodde jag klockan var vid 10-tiden, men klockan var ju fan 10:30. Så att jag åt ju runt vid 10-tiden, så jag har precis, förlåt, nästan precis ätit frukost. Men om jag ska äta mellanmål om 2,5 timme ish, mellan 2 och 3, någonstans där, så måste jag äta lunch nu, för jag kan inte hålla mig så länge. Men jag vet inte vad jag ska äta. Jag behöver inte äta så jättemycket heller. Det blir inte bröd, men det kan faktiskt bli knäckebröd. Det är inte jättemycket annorlunda, men lite. Och sen ska jag ta tur med soffan. Då var klockan 11:11 och jag har ätit lunch. Det blev en klick yoghurt med lite cornflakes. Inget märkvärdigt, för jag känner liksom, jag vet inte vad jag ska ha att äta, ingenting. Titta mina naglar, är de inte fina? Jag tycker det i alla fall. En lilla där, ingenting där på den. Och en grön på den. Men den är så mörkgrön. Så när jag tvättar händerna efter att jag varit på toa, tycker jag att den är så skitig på den sen. nu ska jag ta tur med denna raran här. Jag är så trött på madrassen nu där. Och den spannen är där. Alltså allvarligt, min bästa vän nu när jag har varit förkyld. Jag har hostat så tömt magen. I och med att jag har stäm, det hör ni ju. Och liksom, då har det varit riktigt så. alltså, det har varit, och helst när slemmet fastnar i halsen också. Kroppen vill ha upp det, så jag får den reflexen på att jag måste hosta. Och ibland så blir det att jag försöker kväva hostningen, men det går inte. Och det tar spannen. Jag hinner inte gå på toa. Alltså, jag hinner inte springa in. Det finns inte en chans för mig. Tar jag hinkar och lägger mig i den. Med huvud och allt. Och sen när jag liksom är färdig.
alltså är så utmattad och tårar i ögonen för att det har blivit så ansträngt. Åh gud, nu är det inte så. Visst, jag hostar och får upp mitt slem och det är så skönt. Men jag får inte upp det jag har ätit. Jag får behålla det. Nu efter, alltså under tiden jag skulle äta min lunch. Jag kände liksom att jag måste på toa nu. Egentligen. Men jag slängde in mig. Och sen var det toaletten på sekunden. Jag tror att förkylningen har lagt sig i magen. För nu har jag det. Förlåt. Men liksom. Det är inget kul. Och det är ju inte. Jag har ju inte så mycket i min kropp just nu. Jag äter ju inte ordentligt. Och så krampar magen. Så som när man har. Maginfluensa. Du liksom sitter på toa och har suttit där hur länge som helst. Och ändå så vill magen krampa. Du kan inte göra någonting åt de här musklerna. Det är kroppen som vill ha ut mer. Och där är inte mer att få ut. Alltså liksom. Det är bara att jag hänger med helt enkelt. Kroppen är oerhört. Alltså. Speciell. Fräck på något sätt faktiskt. Nu ska jag sluta snacka. Jag har snackat nu i 3 minuter. Jag måste ta itu med det här som sagt. Så vi ses när det är färdigt. Så, nu är klockan 20:01. Jag fick precis ett hostanfall när jag skulle börja filma. Jag började väl, vad var det, 11:11 någonting. Så det tog lite tid. Jag tänkte jag öppnar upp balkongen innan jag börjar. För att jag är ju... Har jag väldigt lätt bli varm för ingenting överlag. Och ännu värre nu när jag är förkyld. Och värmen slog emot mig. Bokstavligen, det har blivit sommar igen. 22 grader rutt in i telefonen. Men liksom bara... När? Alltså allvarligt, när? I alla fall. Så här blev resultatet. Och jag kan tycka att jag är hyfsat nöjd. Nu är det ganska rörigt där. Eller så mycket på bordet. På grund av att det inte. Bordet är ju inte så jättestort. Så en bok tar ju upp hela bordet. Men jag tyckte faktiskt. Att det blev skillnad. Och vilket håll ska jag gå så. Alltså ändå. Och sen de. Gud vad det är svårt att peka. De grejerna där, det är filmer som inte är mina. Och jag visste inte riktigt vad det är. Det är halstabletter det är där. De måste jag ha kvar. Och lite så. Så att jag har gjort vad jag har kunnat. Nu ska jag vänta in tiden. Och bara vara. Jag tänkte faktiskt lägga mig ner. Men jag vet inte om jag ska lägga mig ner nu. Eller om jag ska vänta in den andra timmen utöver. Faktiskt, men jag ska lägga mig ner i alla fall. Vi ses senare. Tillbaka och jag är så nöjd. Där är min lunch. Nej, vad säger jag? Mellanmål. Förlåt, mellanmål. Jag heter Yuri Bollan. Jag är så nöjd av att ha en soffa. Jag har en soffa. Det är så skönt. Jag ska lägga mig ner sen. Jag vet inte riktigt när, men jag ska ta mig en liten sån nap. Men mellan lunchen fram till nu, någonstans däremellan. Jag har ätit snacks, jag har alltså liksom riktigt så här. Och sen fick jag ett sånt jävla hostanfall. Min hink, den var långt ifrån så jag behövde resa mig på mig. Och tur i oturen. Faktiskt. Jag prickar hinken. Jag får upp det jag precis har ätit. Förlåt för känsliga öron. Och sen. Och. Jag gör på mig. Jag kissar på mig. Ingenting jag är stolt över. Men det är så jobbigt. Det är liksom. Varför kan jag inte hålla tätt? Jag har jättesvårt för det. Jag har jättesvårt för det. Det är som mina muskler där nere. Inte. Alltså trycket som gör när man får upp mat.
det trycker ju neråt också automatiskt. Och då blir det att jag inte kan hjälpa det att jag läcker. Och jag har väldigt lätt för att göra det när jag får skrattanfall eller sådana grejer liksom. Så det var, då kände jag liksom, okej, nu har jag tömt färdigt. Nu måste jag hoppa in i duschen. För det första började jag frysa en dag efter jag hade fixat med soffan och blivit dövarm. Och gud vad tråkig den var att titta på. Och så vill hon inte ligga kvar. Så. Ja, och så började jag frysa på grund av det. Och sen då incidenten med att tömma på det hållet och läcka på andra hållen. Så det var liksom av mig kläderna in i duschen. Jag har inte fönat mitt hår nu. Jag ska käka. Jag ska sätta klockan på 4:50. Så då ska jag laga mat. Någonstans däremellan ska jag ta mig en nap. Jag tittar på någonting på SVT Play. Jag har fastnat. Alltså jävlar vad jag har fastnat. Men i alla fall, vi kan ses till middagen. Ja, klockan är så mycket som 10:30. Det är inte jättesen, men jag börjar ha gått och lagt mig. Jag ska föna till mitt hår. Oh my god. Och ska gå och lägga mig, borsta tänderna och gå och lägga mig. Så, ja. Och jag kan lägga upp en bild här på min mat. Det är inget speciellt alls. Vad var det för någon? Korv med typ av potatismos och lökketchup. Prova det om ni inte har gjort det innan. Det är jättegott. Det är lök, valfri ketchup. Om man nu tycker om Heinz eller whatever, vad det är för typ av märke på den. En skvätt med peppar lite i också. Blanda av, smaka av, whatever. Det blir skitgott. Alltså skitgott. ja, det händer inte mer nu men att jag ska gå och lägga mig och sova. Jag ska jobba imorgon. Det skulle bli jätteskönt. Jag ångrar, jag messade innan om att jag skulle komma tillbaka efter nu. Jag ångrar faktiskt inte det. Jag gör för, alltså det känns liksom ingenting. Ingen ångest över att fan varför gjorde jag så för. Ingenting sånt. Jag kanske gör det imorgon bitti för att jag kanske inte mår så bra. Men jag ska ju ändå upp relativt tidigt. Vad blev det? 9:58 eller någonting sånt. Så att jag kan förklara situationen. Antingen imorgon. Morgon om jag hinner. Eller efter när jag har kommit hem från DV. Det är skola imorgon också. Jag får inte glömma mina skolpapper. Eller är det det? Onsdag. Jag har kollat på mitt schema. Men schema har jag här på telefonen. Det kan jag ju göra sen. När jag har pratat färdigt här. Så jag säger godnatt, sov gott. Vi ses när vi ses. Ha det så bra.